Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Det är jag som är Jonathan och idag ska vi köra lite jobbsimulator. Det här är min första video. Men jag hoppas allt går okej. Så ja, men vi ska spela jobbsimulator och jag har ett VR. Vi kommer ju också köpa dator och sånt och så på min kanal och andra grejer. Men, som ni ser, de här guldiga. Så jag har redan kört alla, så jag tycker det inte blir roligt om vi kör dem. Vi kanske kan köra dem senare en gång, men vi kan köra overtime. Jag har inte kört overtime, men jag tycker vi ska köra job modes. Dollhouse mode. Low gravity mode. Bouncy mode. Jag tycker vi gör så vi tar alla modes. Så tar vi kanske vi tar store clerk. Så. Okej. Vi tar Hello human. You've worked the overtime. 9 to 5, but are you ready for infinite overtime? Ja, jag älskar det. Jag gör inte det. Jag jobbar ju inte, men jag skulle tro att det inte är roligt. Okej. Okay. Kör vi. Whoop. Hello human and welcome to the exciting world of overtime. When you're ready to start, go ahead and pull the first ticket. Vad har hänt med mina händer? Varför? At night, other human establishments would go into sleep mode. Så during that time, små. The convenience store would become the most populated social gathering spot. Jag är pytteliten. Kolla hur liten den här är. Den är pytteliten. Och jag vill köra så här då. Oh no. Ner med dem. Make it quick human, I've got places to be. Flygande burritos. Energy drink. Jag vet vad är problemet där. Vi kör ju dollhouse. Låt mig bara låt mig byta tillbaka. Tar vi inte dollhouse. För jag antar dollhouse var grejen som gjorde så vi var så här pyttesmå. Okej, nu kan Hello, jag ställa mig. Grab a cartridge from the tray and let's get to work. Mig. Okej. Här ska jag inte ta dollhouse. Så tar vi store clerk. Nej. Varför tappar jag den hela tiden? Okej. Okay. Så, nu kör vi. Kom ihåg, det här är min första video så jag är inte så bra på allt. Hello human. Så nu welcome to an accurate simulation of convenience store clerk. Take a look at this board for instructions. Jag bara grav ett helt del. Okej. Men nu är det inte. Det är det för vår med det här. Ja, du vet. Det var så här, andra slags grej. Free. Ja, men det var ju för dåligt. Jag fattar, skitsamma. Jag vill skrapa sig om jag vinner något. Okej, vi tar mitt min. Skrapa. Vi kan skrapa över i luften. Nej, vi vann inte. Jag vill vinna. Okej, jag gör shit. Nej. Vi vann! Yay! Nej. Vi vann! Nej. Vi vann igen! Nej, vi vann. Ja, jag kan inte göra det här hela dagen. Jag vill se vad som händer om man gör så här. Nej, mitt headset är bokatteri, men det är okej. Jag ska inte göra det här så mycket. Okej. Jag slog i min hand precis så jag skulle lära er. Nu kör vi er. Slå inte grejer. Gör inte så här grejer. Så här snabbt. Jag slog i mig i en vägg.
Jag har inte så stort rum. Och jag lever med min familj. Jag vill inte filma utanför mitt rum. Så ja, men... Ah, ja, skitsamma. Kan vi ta en sån här? Let's open up this shop. You can start by cleaning up. You also want to turn on the security camera. So you can keep an eye on the store. Okej. Men vi ser om min customer då. Okej. Alrighty, let's get to business. Here's your first customer. Men ja. Good afternoon, human. I would like to purchase these chips. Could I also get one of those meat cylinders, please? Okay. Hot dogs are in the freezer. Make sure you heat them up, at least a little bit. Ah, alltså jag kan inte ta grejer härifrån för här har jag en hylla just nu så det är ganska tråkigt. Åh nej, det kommer bli flygande kollar. Kolla på det här. Oh! Ta en korv. Jaha, du vill ha korv och bröd. Korvarna kommer fly. That looks acceptable. Ooh. Hurry up and scan that so I can get eating already. Thanks a bunch. Det blir 597. To finalize a sale, pull the lever on the register. Jag lever i Sverige. All right, here's your paper currency. Om ni kollar på det här så är ni säkert i Sverige för jag pratar svenska så jag är ganska dum i huvudet. Don't forget to hand over the change. Many thanks. Have a profitable day. Varsågod. Nej, jag säger tack för att hon sa något bra med mig. Jag försöker göra den där korven flyger iväg. Okej, nästa kund då. It was important for stores like this to maintain a constant stream of customers. So that cashiers wouldn't have time to contemplate their rapidly approaching obsolescence. Oh, well, hello! Jag igen. Alltså, det går inte bra här. Alltså, jag försöker sakta ta en... dryck. Energy, okej. Okay. Vad vill du? Okej, du vill ha dem där. Would you kindly put those in a bag for me? Ah, yes. Much better. I'll take one of those frozen slushy delights. Frozen. Okej. Vad vill du ha för smak? Okej. Okay. Ja, jag fattar exakt vilken smak du vill ha. Ta lite. Åh oh, nej, det var lite sakta också. Would you kindly jumbo size that? Ja, vänta. Av jumbo-sausen bara... Och nej, det ramlade allt ut. Jag ska nu jumbo-sausen. Okej, den här var stor. Jag kan ha som en hatt som dig. Nej. Okej. Så lite blå. Jaha, jag har ju heller inte sig. Så nu. Okej, lite lila. Så skannar jag. Jaha, jag ska... Nu fattar
att jag ska fylla en hel full blå. Okej, det där är en full. Jumbo. Jumbo. Oh, I love the taste of sugar! Ta den då. Ta den då. Ah, jag ska, oh, vänta, jag ska fylla upp den igen. Inte skämma mina customers. Lägg den här. Så. Blir 1,99. Nej, and here's 8,99. Some banknotes for you. Keep the change, good human. Nej. Det kan jag säga. Nej. Och nu slog jag i väggen igen. Ja, det fick nya pengar. Tack så mycket. Tja-tja! Hejdå. Tack, jag vill hålla pengarna över. Skitsamma. Vad är det här? Så. Nej, det var... Take a paper copy of yesterday's news. Åh, nej! Du får låta tidningar, alltså. De finns där uppe. Men du kan ta med äggen. Ja, där finns tidningen. Där finns det lite tidningar. Det finns inga tidningar. Ja. Ja, jag tycker vi ska sluta den här episoden snart. Jag ska skrapa. Men jag har inget minnsvinn. Nej, okej, det går inte. Jag ska dricka min sista sol. Det är så gott. När vi går så vill jag pröva dollhouse. Hello, human. Grab a cartridge from the tray and let's get to work. Då tar vi Store Clerk. Du undrar varför min kanal heter Jonathan Johansson. Det heter förnamn. Hello, human. Welcome to an accurate simulation of Convenience Store Clerk. Take a look at this board for instructions and grab a ticket when you're ready to get started. Get away! Det här är mycket coolare. Förr hade man inte allt här, men kolla nu. Nu har man så här och allt. Och så. Slushin. Nu har man freezer. Åh nej! Nej! Ner! Ner! Ah! Ah! Ner! Ner! Skoda! Ner! Ner! Ah! Alltså lite. Man här. Ah! Oh! Ah! Let's open up this shop. You can start by cleaning up. You also want to turn on the security camera so you can keep an eye on the store. Det här är så. Kom man ta ner min vägg blockerar. Wow! Jag vill göra allt på flygbiter. Kolla på nu, det här är min kassa. Nej, ni såg ingenting. Vad säger du? Okej, jag lyssnar. Ja.
Okej. Okay. Han säger att ni ska likea och prenumerera på denna kanal. Och likea denna video. Twinkie. Vad är din Twinkie? Eller jag kommer inte ihåg vad de heter. Så jag slår på mitt VR hela tiden. För att kunna inte göra det när jag har sådana VR. Bam. Bing. Okej, jag ska se vad det här är nu. Det är big deal. Litet office. Nej. Min son. Vad var det där? Var det där? Är det blod? Antingen är det blod. Det är säkert blod, för kolla. Ja, men det är robotar. Och robotar har väl typ olja som blod. Och det här var svart. Det måste olja. Ett mördermord har gått här. Ser du? Mördermord. Inte bra. All righty, let's get to business. Here's your first customer. Good afternoon, human. I would like to purchase chips. Men jag tycker det här är dags. Nej, det här är tillräckligt för idag. Så hej då. Och tja. Hej då.